Esotten kommer ut i april, maj. Vänta lite. Vad kommer? Esotta. Är den bra? Ja, finns det här är stor. Stor. Esotta plus finns det. How much? Ja, är det man ska köpa det. Och den kommer kosta en vanlig telefon. Vad är det? 8000 i ett syfte. Ja. Now we have camera raid. Oh. Så! Oj, jag fick sända. You want to do it? I miss you too. I gotta get back to work. I love you. Oh, hello my fans. I'm back. Nathan, are we the AKA sex mom? Kan du höja lite? Men självklart, vet du. Vem fan är jag? Vad heter jag? Vem fan är jag? Vad heter jag? Brydigt. Kolla, hon är fett sexy. Ethan. Ethan is me. You were right. Yeah, yes. I did. Always. I shouldn't have. Oh, you work with Umbrella? Is that if you get this? I'm dead. Stay away. Wait, you must stay away. Kom inte. From what? Det där är din fru, Ray. Bara så du vet om det. Om du inte har fattat det till snabbt. Jo, men hon sa att hon visste att hon älskar mig. Jag är redan gift. Du är redan gift, ja. Med det där slivet. Hej, det är ett sexy va? It's Ethan. Oh, hey. Kom igen. Just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. Tror man en professionell rekant av hessin kamera som hessin kamera? I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come again. Vet du vad, om vi kommer till 1000 subscribers någon dag, jag ska köpa till en professionell livestream kamera. I know. Det kommer aldrig hända. I have to find out what happened. Oh, driving a car. Tjejer eller det är han som kör? Där är du, där är Ethan, du är Ethan. Jag heter Heath, a.k.a. Sixbomb. Call me Chocolate. Kom igen nu, man. Ska jag lägga patienten med den för? Hur är det bra? Vi måste släcka när han kom till läskiga delen som han skickade på oss. Så. This is the place. Ja. Skit, och där är dina items. Du kan klicka och kolla. Kolla på e-mailen. Det är bra att veta lite. Det är din fru. Ja, exakt. Du klickar och kollar upp så. Vänta tills du laddar vad du sa. Du kan klicka på X för att... Läs vad du ser ut. Läs vad du ser ut. Kom igen, läs då. Kom get me. Den där han läste, kom get me. Ingenting annat. Vad är det? Vadå sa? Du blockerar, vadå? Vadå sa? Men jag hör ni. Jag hör ni. Rätt ljust, du är i en fucking skog. Vad kan hända? En apa som det hoppar på mig. Bismillah, vad var det här? Vad fan händer med bilen? Du kan trycka på X på dörren. Vad står det? Sängen? Den du hörde var. Vad står det där, Fy? Accept your gift. Oj. Sladd. Sladd. Hej, fuck off. Det här är läskigt, va? Det händer ingenting. What the fuck? Det är på kommentaren. Jag funderar vad hans händer. Men han blockerar. Nej, det är inte med det. Kolla fan. Ja, men deras ådrar är Jesus Christ. Jag har också ådrar, det syns på mig. Det har det inte. Vad fan är det här?
Vem fan är det där? Vem fan var det där? Vänta, jag vill fråga dig. Nej. Vet du varför du är här just nu? Jag ska hämta henne. Jag ska hämta henne. Vet du varför hon är där? Hon skulle filma någonting kanske. Bara så att jag kan rätta dig. Hon är där för att vara barnvakt. Okej. Okay. Hon är au pair, alla sats. Om du vet vad au pair är. What the fuck? Och kolla på krokorna. Du måste hämta itemet. Han hämtar inte upp itemet. Hämtar vad? Det finns ett item vid krokorna där. Fan att du inte blev rädd. Vart är det? Det är ingenting där, jag ska lura dig. Jag vill bara triggera jumpscare. Nu ska jag lite på dig. Sorry. I don't trust you, fucking ass. Men barnvakt, varför kommer inte hon tillbaka? Hon ljuger, hon är otrogen. Hon ljuger. Jo, visst. Men fan, det är inte riktigt det som vi brukar spela. Alltså, sagan. Är det samma sak? Det är mycket att hända, vet du, okej? Spela då. Den är så skriv. Vet du ens vad du tog upp där? Väska. Kan du köra kort? Ja, herregud. Vad fan händer med det? Texas. Åh, beautiful. Oh my god. This is so scary. Ja, men du ser att det finns ingenting, men jag får inte rita på er. Holy shit, det är för mörkt. Du måste gå in i ingen fänga. Vad fan var det där? Det är den stängdes bakom. Försök öppna den. Jag tror inte det ska. Den är stängd säkert. Det går? Nej, jag tror inte det går. Jag vågar inte vända upp tillbaka. Det finns ingenting bakom dig. Men vänta nu, vad fan. Jag har ju spelat den här filmen. Fuck! Du spelade demot. Ja, men jag vet. Det är mycket som händer, det är inte samma. It's not responding, gay. Why? Där sparar du spelet. Vilket du kan göra. Vad ska jag göra då? Klicka på plusmärket, inte på den. Jeez. Jag bara ska säga att jag kan överdina. Men han, fy fan vad kul det skulle vara. Ofta du spelar i alla fall. Inte mycket. You want dick in your bum? Har jag fel? Du har fel. Har du dödat andra bossar i spelet? Yes. Finns det bossar? Ja. Alltså är det verkligen som en vanlig Resident som vi brukar spela? Det blir det, men inte, alltså, det är inte exakt. Delvis kan man säga. Jag kan se hur mycket det är för mig.
Ja, det är hon. Nej, jag tänker inte spela, tror. Ska jag piano? Har du med dig? Ja, jag sa. Nej. Man behöver inte kolla på det här ens. Egentligen inte, men det blir kul. Han har redan kört det, det är inget. Where did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. Jag hoppas streamen funkar när du kollar på streamen. Not feeling it. Again? Just don't be so bad. Nej, vi kollar på YouTube. New plan. We do a walk through the inside first. Then we shoot the intro. Just vad gör de där? Just try to say the show's name this time, okay? Vad gör de där? No problem. Tonight on the Sewer Gators. Another worthless fucking shit. Happy? Stop. Nej, jag förstår. Vad fan gör de där? Finns det streamen där? Kan någon förklara? Vadå? Vad fan gör de där? Är det det? Ja, vad fan. Get out of the way. It's locked. After you. Allting verkar funka. 46. So, why are we in hell this time? Bob, a new 15. What's the prep? Any house, spooky sound? Ooh, is it haunted? Fuck. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not Hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit! I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although... this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went? Where is he? Unfucking believable! That's gonna kill me, Clancy. This is the last time I worked with that guy. I mean, producers, they come and go. Man pratar inte med storyn heller, eller hur? Om någon när man träffar dem. Spelar i... man träffar inte honom i storyn. Eller inte levande. Men, vad heter det? Han pratar ju i dem en del sen. Han gör det. What the fuck was that? Did you hear that? Andre! Fuck is he? Andre, where are you, man? What the hell? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Say nothing, no. Oh, we just said that. Det är för skit tråkigt, alltså. Jag sa att du vill inte köra det här. Vill inte köra vad? Just den här delen.
Men alltså, det verkar spelet är tråkigt för dem, inte som de andra. Ja, det blir roligare nu efter den här videon. You first. Ja, du är jävla fegis. What do you see? What is it? Kom hit bara. Gå bara och kolla på den killen som kom vid. Holy shit. Jag vill ha sett den här videon. Ja, men jag kommer inte ihåg. Zombie som har skit. Trädd hasta. Oh my god, I'm not going. Jalla, vad fan kommer det hända? Jag pissar på mig. Verkar det nu skit någonting eller? Ja, det fanns så påsar och mat. Hallå? Holy shit. Turkey, vad är det? Var fan ska komma den skrämmande? Fortsätt du spela? Jag pallar verkligen inte. Men jag frågar, allting här kommer inte hända bara i det huset va? Eller så? Nej, det är bara början. Vad fan är det? Det var kokande vatten, det där. Du kokande vatten. Du kokar vatten. Vad fan kokar vatten här? Åh, dörr. Kom, känn ner ansiktet. Ja, det var ju han. Softa. Vem är det? Pablo Escobar? Holy shit, alla de här då? Hennes namn är inte med. Dead. Turn it, dead, turn. Oh my god. Kolla hur kör du Black Ops. Turn it, jag har turn it. Mina fans lyssnar inte på de här. Ja, klipp skiten. Klar att jag skulle lösa det där. Jag trodde att jag skulle lösa det där. Va? Jag trodde att jag skulle lösa det där, vad fan. Oh, thank god I found you. It's me, it's Ethan. Ethan? Are you alright? You shouldn't be here. What do you mean? I'll contact you. No, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Du måste följa oss en grej.
Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Well, I'm Roma, I'm better point in 3 hours. Excuse me, Jared. Vem? Jared met in 3 hours. Hur är du på? Om du har bilen så. Om du har bilen så. Men fan han, XX Blackface. What? 01. What is this place? What they do to you? Not blackface, jag vill rasse. Blackface. Jag vill inte. Det är. Men han kollar på min video. Mina fans, förlåt. Mina fans, förlåt. Mina fans, förlåt. Mina fans, förlåt. Mina fans. Mia, we have to talk. Message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. Mia, are you sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. There. It's there. I'm on the door, Gumma. This is it. Remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. We're gonna be a family. Now that you're here. What the fuck? What are we gonna be a family? I'm sure of it. So I must have hit the other door also. What the hell? Mia. We gotta get out of here. Just stay here, all right? And have a look around. Lämna inte henne själv, idiot. Då säger han det. Ja, då måste jag göra som han säger. Helt ärligt, jag vill inte ha henne. 3 år, jag vill inte ha henne längre. Har inte en tunnel på sig själv? Va? Varför öppnar du inte mig? Ni har dörren på sig själv. Du kommer från det 3 gånger. Dörren knackar också. Ja, men det är någon som såg ut i regnet, han kan vänta. Det är inte regnet, dörren. Ja, men det är inte regnet. Vilken dörr? Den här! Ska jag tillbaka samma väg? Gå sakta. Oh, jag kan väl gå sakta. Men vi kan inte spela sådär. Han måste... Du måste kolla. Nej. Nej. Det är hon som dom. Ja, jag svär. Kom igen.
Holy shit, så stark! Jävla hora! Läskontrollen av mig. Jag vet inte vilken dag. 1-2. Den du skjuter med, den du skjuter med. Tryck hela tiden. Wait. Jag får slå sönder dig. Men du måste trycka. Du måste trycka, du kommer dö. Jag sa att hon var otrogen. Vad är i toan? Man tror att jag är bajsnödig. Jag ska ut och flytta igen där. Vad är det här? Jag är låst. Jag ska kolla på henne igen. Vad hände? Erik. Vet du vad det är? Nej, vem fan öppnade dörren? Kan tänka dig att det helt själv. Han kommer aldrig lösa vad Erik är. Men vad är Erik? Det är vinden. På vilket språk? På franska. Hon är borta! Ja. Vi ska på höger nu. Jag hjälper dig här. Hon är inte här? Nej. Du kommer aldrig få se henne igen. Tror du att du har spelat? Så hon lever fortfarande. Ska jag ut härifrån nu? Ja, du ska dit. Men du får se henne på slutet av spelet. Inte nu. Men vad ska jag göra nu? Ska jag ut? Kommer du ihåg att du har den där skiten som du kan öppna där med? Öppna den. Den där uppe? Nej, där nere. Där du kom in precis härifrån. Där borta. Ser du den där skåpet? Du kan öppna den. Så är lite. Arriva. Ja, det här är här nu. Ja. Men hur fan ska jag säga, vilken väg ska jag ta? Jag kommer inte ihåg nu. Rakt fram så.
Jag ska slå henne. Det var ju hon, en tjej. Du sa att jag kommer aldrig träffa henne. Men jag såg henne nu! Jo! Jag såg henne nu! Vad fan hände? För att kolla, och Sveriges allra första skidrottning, Toini Gustafsson-runden. Dokumentären om Toini... Skämtar du med mig? Hallå? Kommer jag se henne snart eller inte? Nej, du kan inte se på slutspelet. Men du... Oh my god, dörren öppnar sig själv nu här också. Vi ska inte se på resten där tills förrän slutspelet. Nej, sluta ljug. Nej, man kommer inte se på slutspelet. Sluta ljug, båda två, jag vet när du ljuger. Sven, det här, alltså där, du slog henne, hon dog ju där. Nej. Alltså, men hon kommer mutera sig sen slutspelet. Du kommer inte se henne på ett jävla bra tag i alla fall. Du måste lämna in saken där. Var är den? Till väster? Ja, där sitter jag. Ja, Sverige såg henne. Ja, men det är bara för att veta att de fortfarande lever. Okej, nu ska du upp i trapporna. Varför är det blod på skärmen? Ska jag ta den där? Ta er rätt. Vad fan gör man det? Jaha, ja, där. Du kan trycka på det. Jag tycker jag är rätt. It's okay. It's me. No, you didn't mean to hurt me. You shouldn't have done that! It fucking hurts! Ska du gå vidare? Ska du köra spett? Kan man köra det? Nej, man kan inte. Man vad ska jag göra med handen? Den är redan borta. Vad tror du, Shay? Vad tror man gör med sin egen hand? Man kanske syr den tillbaka? Ja? Vad fan händer nu? Är det verkligen att man kan syr tillbaka sin arm? Spara. Varför? Spara inte. Jo, man kan. Jag syr det tillbaka i fingret. Jag skojar inte nu, man. Är det den här? Ja, det är det. Där. Ser du tillbaka? Jag har tappat sin vänstra hand, du känner just den andra hand. Nej, finger sa jag. Vilket finger? Här, lilla. Så Kimi. Hi to my uncle. Vad fan gjorde du morbror? Gamla dörrar, han stängde dem på fingret. Har du ramlat av? Åh, pistol, nu ska jag fucka hennes liv. Tre år med dig, för fan vad länge var jag gift med henne. Kan jag ta den? Nej, du behöver ta fram din yxa. Ja. Ta bort den här. Du byter vapen så här. Så okay. Du trycker upp på din pistol där, sen boxar sönder de där fickorna. Ja, du brukar få skott från dem. Nej, bara kartonger. De här är kartonger. Men alltså såhär, trä. Ja, men säg trä då. Råder, säg så. Jesus. Tack. Tack du, fröken Kerstin. Fröken Kerstin. Skott och sönder alla lådor. Till vänster finns det skott. Där, lådor. Och sen tar sönder alla lådor. Vad har ni i gym? Med en hand och han krigar. Ekna är inte ens där realistiskt bra. Där finns det skott, tror jag. Okej, nu finns det en dörr. Nu finns det en trappa. Och dörr. Vad fan kommer det hända? Jag har en hand. Låt oss. Jag vet inte vad, det går inte för någon som...
Man får ingenting. Det ser ut. Låt det vara, låt det vara. Höger finns skott och missar skott. Fan, det var skott. 20 skott har missat. Till vänster finns det liv. Ja, det finns inte. Vi får med oss, finns det. Tills jag fattar, ha? Tills du hittar ni då. Nej, det finns på med oss där. Men nej, men jag vet att jag kör upp med. Gå ner. Då får ni pistol och gick upp. Nej, jag ser inte. Vad gör man där? Du ska skjuta i ansiktet. Ta fram pistolen, Jesus Christ! Jag gick upp. Ta er rätt på en gång. Och så springer du. Vad ska jag springa? Spring höger! Ladda om. Vänd dig om nu. Och skjut henne snabbt som fan i ansiktet. Skjut henne snabbt i ansiktet. Så, en gång till. Bra! Skit! Vad ska jag ta knä? Han missade inte från de skotten. Det är inga skott. Kom igen, rej! Vart är han? Jag måste skjuta den 3 gånger i ansiktet, okej? Kom då. I hate you, bitch. Hate you, love her? Nej, inte längre. I think she loves you. Jag skickar in den. Jag har ju skrivit ut nu. Du är tillbaka samma dörr. Jag har inget liv heller. Hon kommer komma upp en ingen sak. Som en katt. Det finns inte. Hur hamnade hon där? Too realistic. Very good, Katka. Vad är det för skit? Fan, skit. Det är nu det roliga händer. Det är nu spelet börjar. Men det är inte riktigt zombie, vad fan. Hallå, det är nu spelet börjar, sa jag ju. Är hon inte död? Alltså, om hon är verkligen inte död, jag fucking sköt henne 1000 gånger. Hon blev till en chinois som hon och jag sköt. Chinois, ni kockar med en sån här. Mina fans, så ni vet. Don't you die on us now. You have work to do. Work? Holy shit, min hand. Kolla upp dig. Vad hände? Vad står det för spel, fucker? Det är när den laddar, så gör det väl till höger. Det är lugnt. Nej. Mina kameran sitter inte rätt. Mina fans vet hur jag ser ut. Where am I? Holy what the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? for you.
Wait, nu är det viktigt att titta runt här. Hitta items, hitta allt möjligt. What is gate? Jättebra, du hittar det första items. Hitta det här. Vad är det här, pengar? Shit, vad är det för skit? Skott, utan pistol. Roligt. Kan ni hjälpa mig, era jävla nördar? Vad fan fick jag? Vad fan är det här? Men nu har jag ingenting, nu har jag kollat allting. Vart ska jag? Du ska... Gå in till höger än. Inte där? Gå vänster. Där, gå inte hit. Gå vänster. Där. Du måste ha en nyckel. En lockpick. Den där kan du öppna. Men du måste ha något för att öppna den med. Hit ska du sen. Här möter du första bossen. Hur ser han ut? Som min kuk. Det var trevligt. Nu måste jag ha vänster. Kolla snabbt. Vänd inte om. Ja, nu är det. Han kommer inte från att han kommer till trappan. Men här så kommer han lite längre. Du måste gömma dig från honom. Hur fan ska jag göra det? Oh, gömma dig. Det fanns en jämställe. Vänster. Vänster? Ja, bak fram dörren där. Och så går jag höger. Höger dryck. Nej, inte där. Vart då? Du är död. Vart då höger? Höger där, bakom de sakerna. Kryp. Hur fan visste ni om den här? Det känns spännande. När han går ut så ska du öppna den här dörren. Pass om dig om du rör dig på mig, eller nej? Spring därifrån! Rätt och fuckat hela spelet. Just smil där. Spring från honom. Spring. Rakt fram. Rögon. Höger där. Stäng dörren. Vad jag hinner. Ta det. Gömde bakom den där. Snälla, är du död? Nej, du kan inte öppna den där! Spring, där igenom dörren! Vad är det för skit här? Spela det du säger vad det är, spela du! Nej! Fattar inte ett shit fan! Ja, men du bara springer ut därifrån, kan du bara hålla på och gå runt? Han bara, kom upp och gammal! Läkaren, han matchade vad det är! Ja, men han kan inte slå mig idag, vad är det med dig? Var lite smart! Nej! Jag känner att du har inte gjort det här! Jag har aldrig gjort det här! Kom på skit! Höger! Nej, han går vänster! Oh my god! RIP! Jag sa höger, han gick helt tvärtom! Och kolla vart han går! Och du, vart ska du nu? Vart ska du nu? Kolla vad jag spelar, kolla bara! Han slog mig! Hallå, jag är död! Jag har aldrig sett det här, som jag aldrig dött på den delen. Åh, Derek. Ser du vad han sa? Det var det smartaste jag hittade upp hela sitt liv. Han dukade den här. Spel lite här, du är fan. Det här är skittråkigt. Jag vill se hur den är. Alltså, när du, din boss är fan där. Kör den. Ja, det. Ska vi skita i det? Hans sektion. Skit i mig. Skit, Dave! Kans.
cancelled. Rate cancelled. Tack för idag, my fans. Peace out, boyar. I believe... Det här var skittråkigt spel. Lika tråkigt som filmen. Eller vad tycker du, Miran? Jag spelade bra. Är spelet bra? Ja, det var du som inte... Var jag som var sämst? Är jag som sämst? Det är du som inte kan bara köra. Kan ni hålla käften i kvar där? Du frågade ju mig, jag gav dig ett svar. Håll käften, din jävla poko. Poko? Miran, vi slutar action nu, eller? Ja, men vad fan händer? Lämna han huset? Va? Ja. Han lämnade huset, va? Ja, han lämnade huset, tror jag. Sen efter det, varför inte han? Då kommer vi till frugan. Marguerite. Hon som gör ure mat till dig. Som du inte ät, som du inte åt. Vad är det med henne? Hon har en fitta som en spindel. Jag måste slå upp fittan. Hon måste skjuta fittan. Kan du stoppa i bara? Okej, okay, efter det. Jag känner att du skulle bara gjort det. Nej, jag har dödat henne. Lämna ner huset helt och hållet. Nej. Är hela spelet i samma område? Nej, nej. Men det är ett stort område. Men vad fan händer med det? Det är ingen Resident Evil. Det är ingen fan i Resident Evil alltså. Det var en helt ärligt fan. Och där ser du ens. Fotboll. Oh my god. Hur fan läser du om fotboll? Vad kan du om fotboll? Kolla inte på mig. Ja, vad lång tid det tar alltså. Du hade det min. Jag knar det här spelet. Säg inte sådär framför mina fans. Fan för dina fans? Vem fan är dina fans? Wraith, var ju två delat på två. Hä? Var ju två delat på två. Ett. Bra. Var ju tre delat på tre. Ett. Mycket bra. Tryck. Var ju ett delat på ett. Ett. Mycket bra. Jag har en huvud. What the fuck har han för vapen? Ser du? Om det hade kommit lite längre så hade vi kunnat... Hålla på så här hela tiden. Men tyvärr, vi. Men det är en vanlig hus. Varför är jag här, Miran, för? Men har du inte jag sparat sen, Miran? Sen Marguerite? Ja, det har sparat. Men du har mött henne. Men ser du inte vart jag är? Hon ser ut härifrån, eller? Vi ska möta kvinnor. Jag kan inte vara med sig. Rör du mor? Rör om handen då? Är det bra nu? Var det handen? Ja. Ja, den är det. Men nej, du förstår. Det är fan intressant i år alltså. Ja, det här är det som du är med. Men det är ingen zombie som folk har. Det är mer skräck. Det finns zombies. Det finns zombies. Men det är inte mer skräck, det tycker inte jag. Va? Det är inte mer skräck. Om du fortsätter så blir det skräck, det är där. Då har du kört med ett tag. Vad var det? Kan du? Kom hem nu. Something här. Kom hem nu, sa du det? Kom hem nu. FBI, Carly. Kom hem nu. SOS. Du ska inte sitta igen. Ta lugnt. Hallå, kolla! Tjena grabbar. Tjena. Tjena. Men fan är det som kollar? Det är någon som säkert har inget liv. Jag vet helt ärligt, någon sitter och kollar på mig. Vem fan har liv? Alltså han, snubben går fett konstigt. Du går fett i din. Holy shit, vad fan är hon? Du såg igen. Ja, det är hon, sopan. Här har jag. Ta fram You have your way with my family.
fram nu pistolen. Har du dött gällande hennes fru? Det här är synd, han fattar ingenting. Ja, den där... Ja, ja. Vilken är det, den där? Ja. Ah. Vi köper den där. Ja, det är en jumpscare bakom den. Precis. Nej, det är ingen jumpscare. Fett synd. Har den en smartwatch? Yo. What the fuck? Having died immediately since this year and this year. I think that's it. Talund? Well, did you find a serum? I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me. Sorry about that. What about the serum? I haven't found any. But I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. Varför hjälper hon honom? Right. Hon är inte sjuk. I think I have that around here somewhere. Men hon är infekterad. I don't know about the arm though. Have you searched the whole house? No, not yet. I still need to check the second floor here. Mm. Kom, vi kör henne. Check it out. Meet me at the trailer to find it. Alltså du, ska spoila lite. Du gör ett val mellan henne eller din fru senare i spelet. Vem du vill runda? Vem räddar du? Det är en jättedum anledning. Jag har hört om det där. Mm. Han fightade Jack igen i sin typ tredje form. Det är typ den dummaste fucking ursäkten jag vet, för han var bort en enda serum. Vänta, vem valde du? Ja. Vem valde du? Det valde frun. Varför? För att hon är inte ung, hon är infekterad. Du röstar ju om du vill rädda. Vad är det här för något? Ja, men hur fan tar jag bort hennes den där skjorten ifrån? Hon är infekterad, vad fan? Ja, det är man har ju antiviruset. Man får välja vem man vill rädda. Jag har två stycken egentligen, men sen någon packar du och du tappar den bort den. Tänk dig, du sitter så galen som du ändrar sig om man biter din kuk. Rikt logik. Ja, men tänk bra fan! Sanningen svider! Du gamla, du fria, du fjällhamn. Va? du glädjer vilken stjärna. Det är svenska fan. Call me, Magnus. Du har fett jobbig säng. Du måste hämta hennes. Men det var ju där nere! Ja, de måste tillbaka ner nu. Och så dit? Ja. Det är blixtskrämde. Va? Blixtskrämde. Varför? Kom. Ja, men lyssna, vilken är finare? Frugan eller hon som ringde? Vi får se. Vadå? Gå ner, kolla snabbt. Gå ner direkt. Kanske jag har blivit. Kolla direkt i hålet. Vad var det, spindel? That's special. Jag skulle säga, what the fuck, that's special. Alltså, ingen röstar till Ethan, det är det jag älskar med det här. Men jag trodde att hon dog, hon blev spindel. Spider-Woman. Vad är Spider-Woman, exakt? Kolla, jag kan. Spider-Woman, Spider-Woman. Alltså, det som tråkigt i spelet är att det bara är samma skitområde. Och det är natt hela tiden. Ja, nej, det ska vara dag och ljus.
Ja, du ska höra det. Jag ska upp hit, eller? Det finns Magnum-skott till vänster. Du visste ingenting av det. Nej, du är lite tillbaka, men bort upp där. Jaha. Låt han vara öppen, ifall du ska springa hem. Var du där? Vänta, jag kanske kan ha någonting. Om man kan bara lära mig, vi kan bara lära mig, shit. Du ska inte, det där låst, så det börjar inte så godligt. Nej. Till vänster där ska vi ha skott. Nej, jag tror inte på det. Ja, du kan gå tillbaka nu direkt. Så du ligger. Jag vet inte var du ligger. Ja, men toalett, hur fan ska du veta? Det är bra fram. Är det i det där huset eller? Nej. I Margaret? Men vad ska du göra? Aha! Du sov inte till dig. Det finns en skatt gömd någonstans. Du måste hitta vart. Alltså man måste ha smart för att spela det här spelet. Där är toaletten. Nej, till vänster. Vänster. Där. Magnumskott. Ja, inte plats. Men du, det finns ju en låda precis höger om dig. Ja. Lägg ner antiquated ruin. Eller coin. Den antikorn med den. Var är min antikorn? Jaha, du är attackcoin. Du behöver inte så ha attackcoin. Ta bort nyckeln. Nyckeln då. Kroki. Ja. Klarar du inte den längre? Nej. Höger. Nej, ta bort treasure för då. Vad ska du göra? Nej, källan kan vi ta bort också. Och varför har du 4 vapen i skjuppet? Eller 5 vapen i skjuppet? Jag tror jag har. Du har ett skott med den där. Och ingen backup-skott. Ta bort den innan. Var lite smart, så var med och mira. Men jag frågar, du har en mängd skott, men har du en mängd vapen? Jag har ingen mängd. Då behöver du skotten till det. Ifall han hittar vapen. Ifall han hittar vapnet, exakt. Du kan inte hitta vapnet, du kan bara köpa vapnet. Vad köper du den? Var är köpskiten? Där till höger. Är det den? Nej, inte höger. Vänster. Höger. Bordet här, nej, ja. Bordet, Jesus fuck. Holy shit, mängd. Det behöver 9 coins. Har du 9 coins? Det är säkert till skiten. Det är 8. Så du fick ju. Jag behöver en, finns inte någon som... Men lägg skott tillbaka då, lägg dig där inne. Nej, jag visar. Du må få många items nu. Jack är fortfarande där inne, det är det som är säkert. Vem är Jack? Han som... Shit. Han som blev arg på honom. Ja, du möter honom 3 gånger. Varför? Han är boss. Det är min bossen typ säger det. Men han är inte farlig va? Mira, vad är det som är viktigt här i munnen? Det är bra att du är hungrig redan. Fire. Det är fire. Not only fire. This is 4 feet. What? 4 feet. Eller? Va? På mig då så finns det 4 feet. Upp. Combine them a strong chemical. Har du 3 strong first aid? Vad du, G? Yes. Den använder inte den. Du tar ut saker då. Galactic. Nothing more. Hon är här nu, eller? I'm not going to say anything. Ja, men jag måste vara on guard. Alltså, det är inte så att jag kommer bli rädd, men... Du kommer bli rädd nu. Jag kommer bli rädd, inte du. Båda två kommer skita på er. Ja, jag bedriver inte nu. Ta något. Ett samtal. Hon kommer komma och döda henne. Shocker också bra med den på den här vänster. Konstant. Rakar du rakar? Den är väldigt virig. Okej, fan. Det är nästa. Och inte ner på tönster. Kom. Där finns det mycket skott med mig. Så nu har du runt om, eller? Vi får se.
gonna get ya! Ta lugnt. Kom då. Holy shit. Han har tagit en medicin. Vad är det? Vad är det? Är Umbrella med här? Ja. Det är de som har gjort så. Vad märkligt. Men det som är fan lite till det här är att... Ja, det är inte hela världen som är fiskare, det var ett hus. Va? Varför har jag inte mycket shotgunskott, vad fan ska du göra? Det finns shotgunskott. Men titta här, det finns vänster. Vad fan, det är öppen inte frågan, det är inte vänster. Här är den, ja, perfekt. Var är hon? Tror den är. Inte där nere, utan annars där nere. Gå ut. Inte där nere. Var fan där? Den ner. Här finns det mycket större. Oh shit! Så du kan inte få så bra mycket, du kan inte få där heller. Oh shit! Sikta, sikta! Ta lugnt. Där är han också. Nej, kom igen. Ta pistolen. Ja. Nu stack. Okej, nu måste sitta shot. Vadå? Det var det. Fuck. Hon skjuter så mycket. Myranskott! Myranskott! Det finns överallt. Där finns lite saker. Myranskott! Jag har ingen skott, Myran. Du har en skott. Vad är det med dig? Oh my god. Måste du ha för shotgun? Det är här vi måste behöva en shotgun. Ja, det är skitannolunda det jag får med det här. Ska jag göra fucking en hands shotgun eller vad fan ska jag göra? Gå vänster. Vänta, hon är här. Ladda, ladda. Det är inget skott på den här. Där nere fanns det hull. Du missar den. Varför? Ja, men du måste ju skämta bara, fan, okej. Så där kan inte hon göra. Ja, men jag får göra samma sak om jag hade skjutit och flyttat. Kom hit, din fucking mora! Kom hit! Ja, men Oka, vad gör hon? Döda dig. Ta mig till sin. Ja, men sluta, fan! Tack! Ja, men! Döda dig. Lyckan? Nej, det tror vi på något i alla fall. Vad är det? Jag har ingen... Nej. Men jag kör. Vad gör jag, Mia? Jag sa åt dig, gå vänster. Jag sa åt dig 100 gånger, jag vet inte om då. Shotgun där. Shotgun, ja. Det är perfekt, nu får jag shotgun. Jag tar någon. Vad ska jag göra nu? Ska jag springa iväg? Vänster, där finns det massor skott. Någon kommer komma efter mig. Burn fuel, där du fick det. Come on, bitch. I got you. Du kan inte sitta och vänta på en kvinna som ska komma. Hon kommer aldrig. What the fuck? Gå till henne över det här löftet. Vad är hon? Var lite man. Våga. Du har inte skott. Åh, oh, jag har inte skott. Jag vet inte om du kör eller du har skitit på dig. Du ska inte snacka. Nej, men hon ropar ju på dig fan. Var lite manlig nu. Har ingen bolla. Vad är hon, Miran? Där uppe. Den kan inte vara till Turk och vi tar oss med någon. Du ska fan se till mig.
boy, he's gonna be hard. Come on now with me. Oh, yeah. You're gonna settle down. Bravo. Ja, men snälla, det här är inte ens sant. Var är hon? Hon måste ha skadat. Hon är inte skadad. Skjut! Bra medicin. Nej, det är kvar tror jag. Eller har du kvar? Jag har ingen eld. Jag har köpt en skott där. Vad har du bara med den där du inte har eld? Alltså, fucking! Vad gör du nu, Mia? Jag kan inte öppna den. Hon kommer inte komma in hit. Jag don't care! Hon är öppet, tror jag. Där är hon. Ja, ja. Gå ut henne. Hon börjar skott på. Slamma. Det fanns något där som du. Fucking shit! What the fuck? You motherfucker! Din kuksugare! Dead up. I'm so fucking dead. I am so dead. Jag vet inte vad jag gör. Det är vad du ska stå på. Jag tror att allt är av. Det är spottar en. Snart har hon. Alla! Alla! Alltså du förlorar mer när du får en kvar. Snart har hon. Jag vet inte så. Jag försöker bara se. Vad är det här? Nu är det en fjol. You are dead. Jag ska ta det här kommet. Gör en skit som ska möta henne. Ska du möta henne? Nej, jag tycker inte om kvinnor. Nej, jag vill se skit på henne. Jag kommer från min närmaste helt ärligt. Det är enkelt, det är hur lätt som helst. Ja, när han spör vad han säger. Är det vad han säger? Han säger det hur enkelt som helst. Låt han prova. Om han inte dör första sekunden. Vad ska du trycka? Ska trycka? Jag vet inte, vart är vi tillbaka nu? Jag börjar inte hända direkt. Trix. Okej, har jag allt hit? Vänster, sätt eld på den där. Direkt, direkt, direkt. Passa den. Öppna, öppna. Hur är det riktigt? Det går inte. Det går visst.
Men Solo 2, det är för att kunna, vad heter det, crafta, eller? Ja, det är craft. Men med chemical fuel så får du burner fuel. Mot vänster. Tror du att du robot på det? Nej, jag robot på det. Kan hugga den, tycker upp. Han tog inte upp det. Ja, men jag tror inte att det var någon som här. Nu är hon bakom dig. Nej. Rätt eller på? Rätt eller på? Kan du lugna ner dig eller? Låt mig spela. Låt mig spela. Ja, men låt mig spela. Du förlorar. Om jag förlorar så får du den här horan testa. Ser ni ingenting? Det var fult. Skjut! Nu har fittan framme. Sometimes I don't need you. Du har inte fått uppdateringen än på telefonen. Elmira, jag kom fan bra här. Varför ska inte du fortsätta? Vi kan alla grejer. Jag har sköts under henne, vill du med dig? Vad kämpa. Varför inte machine gun? Jag tror inte vad det är. Jag har inte kommit så. Han dör inte, vad är det? Jag har inga skäck som finns någonstans.
fan har sjunkit då? You're not getting away this time. Ja, lugna om ner sig. Ska du skava ner eller vad? Jag har inte fått den där köken förut. Du missade Kent i det. Eller? Vad? Där är den. Så den kommer gå sönder. We'll fucking stay dead, okay? Ja, det är fan explosivt. Allt för det här. Allt för en lykta. Jag kan gå och köpa på Biltema. För 20 spänn. Biltema? Han kan inte gå ut och lämna huset. Då får han köpa på Biltema. Ja. En körning. Ja, inga vikit. 8 köpen köps. Och en strong kiss i kämpen. Ja, det är okej. Vad fan har vi gjort? Det är du som spelar. Jag tog över efter att jag gått förbi här leden. Bara käften. Tekniskt sett så dödar skiten nu. Kutar du snart? Var ska du? Jag måste käka kanske. Ska du hem? Varför? Käka. Vill du käka något? Ej fan, måste jag gjort laget vårt. Jag kan inte. Är du, ska du käka mer eller? Nej, inte nu spela. Vad ska du göra idag? Jag vet inte. Vad ska du göra? Du vet inte. Vad vet du inte? Säg en sak du vet inte väl. Att jag är snygg. Okej, då vet du definitivt ingenting. Vad menar du? Ja, det är ingenting. Vad fan menar du? Nej. Mina fans, hör med honom. Vad fan ska du göra nu? Ska du träffa... Vänta, sista bossen är... Säg inte det, den här gubben. Ja, nej. Va? Vad är det då? Det är någon änen. Någon kokatuber. Jag borde... Kakos i dag, bra. Stad. Jag måste till huset, eller hur? Ja. Jag måste gå back to the house, man. Yeah. I know you can't speak Swedish, so... I'm just translate. I'll learn it for you. You're idiot. Men jag menar, ska du käka eller vad ska du göra? Fast ska köka. Och om du vill dra ut och köka. Jag känner ut det till dagar idag. Jag har gjort samma sak, jag var i Stockholm faktiskt. Jag har en café i Stockholm. Fett nice, jag svar. Jag har varit en gång. Har du varit där en gång? Skitbra. Vad fan har du varit för? Va? Vad var blattan? Blattan? Svensk eller? Alltså, vad är det så dåligt? The fuck är det här? De spelar piano, har du någonting emot det? Spökar inte kram piano?
Hej, du har ingen skott. Det kommer inte kunna spela. Det kommer inte kunna spela. Kommer aldrig spela Sputnik. Men nu kommer vi inte kunna spela piano. Men vad fan är det här du har lagt på det? Skojar ni med? Oj, just det. Bara så du vet, det här är läskigaste delen i hela spelet. Det är så nu just nu är den läskigaste delen i hela spelet. Vad är det som kommer? Jag vill att Risk spela det här. Jag vill att Risk spela det här. Det här är det absolut läskigaste delen i hela spelet. Jag tänker inte gå över sånt. Åh, jag har nog skott här. Nej. Hej, det såg riktigt skit på oss. Jag kommer att slösa bort alla fucking skott som ni vet. Gör det inte, jag ber dig. Ja, men vad fan, ni säger ju det. Ja, men du behöver inte skjuta på någonting som inte ens kommer dö. Jo, krokodil. Kolla. Kolla vänster. Så, fortsätt. Det ska bli så kul. Jag ber dig stanna inte upp nu, utan bara springa, annars du förstör hela skitet. Ja, men jag måste veta vad fan, vadå spring? Kolla, lyssna. Det finns ingenting i de här nästa fem rummen man kan ta upp. Det finns absolut ingenting man kan ta upp. Fan var du där ens? Någon passade bollen till mig. Ja. Så, du kan öppna saker och så. Men öppna den dörren till vänster. Nej, inte dörren, utan där garderoben. Perfekt! Vem är det? Lucas eller vem är det? Det är Marvin igen, Jesus Christ. Something's wrong with her. Ja, men det är Marguerite. Marguerite är död. Det är så det nya. Eller? Det är det sista bossen. Det är så det Zoe. Jag ser ingenting. Det är något shit. Ja, men det är Evelyn. Nej, du ska fortsätta spela. Det är Evelyn. Så vad rätt gjorde du? Alltså, vi kan inte ta upp något. Gå in dit. Okej, här kan du utforska lite. För sån skit kom på det här. Du kan. Det är en mini pussel. Vrid på den. Det är det lättaste pusseln någonsin. Vet du vad jag tror? Jag tror inuti den där huset bakom. Crouch och kolla. Så. Nej, det var ingenting. Alltså, om ni kollar på bilden så är det ganska avvis att man ska öppna. Aha, men vänta, det är här. Vänta, ta bort. Vänster, här någonstans. Där. Okej. Så, nu fortsätter vi. Vem är det där? Där är en del av antidot. I guess this is it. Vänd dig om, Kajt. Ser du något där, Kajt? Kolla där nere, vad är det där? Kajt? Jag såg, men den försvann. Såg du inte det där? Nej, jag var. Såg du inte? Är det med att den ska liksom vara där och bara gå bort? Ja, den ska... Vadå, såg ni inte? Ja, jag såg den, men fan. Vad var det så? Det var Evelyn som stod där, jag vet inte. Ja, Kajt såg inte. Det var en liten tjej som stod rakt framför dig. Vad vill hon? Hon försvinner ändå, ja. Nej, när man rör på sig, då försvinner hon. Men skit, såklart, jag sa åt honom inte kolla. Han förstör hela spänningen. Du sa kolla. That's it, Mira? Ja, då. Vad är det nu? Oh, shit! Huvudet, Kajt, huvudet! Du ska skjuta på huvudet. Ja, bra. Du har mycket skott kvar, Kajt. Skjuta på huvudet. Jag sköt ju fan, snacka inte nu. Han är död. Inshallah. Är det målet hela skiten eller? Nej, det var det sista. Alltså, Mira. Ja. What the fuck, jag ser inte ett shit här. Höger. Jag visste det.
Headshot! Jämfört med dig. Jämfört med dig själv. Jag sköt två gånger. Två gånger. Ska vi gå tillbaka till videon och kolla eller? Vi har bevis på att du har fucking fel. Ja, du kan gå tillbaka. Du får ingen gång mig. Tre skott. Mina fans. Dina fans ska suga av mig. Hej! Ha lite respekt. Du är mina tjejer och killar. Helt tjejer. Vad fan är det här? Då är de som behöver klara. Spela igen då! Kukhuvuden. Ah, när Marvel blir 100%. Marvel är död. Bismillah, ta det lugnt. Mitt i spänningen du också. Did you find it? Yeah, I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? It'll be fine. After we meet it, we can get out of here. Är den där spetsen? Sluta. I'll be waiting for you in the trailer. Hallå. Alright. Spred dig lite. Jag skulle fan inte räddat min fru där alltså. Hon ville döda mig. Först och främst, efter 3 år, om hon ringer tillbaka så är det så god. Det är inte mitt problem. Ska jag ut härifrån eller fan är det? Men inte med det, hon ville döda mig. Shit! Ser du någonting menat med det här? Den vill att du ska gå ner här. Nej, jag ramlar ner som en dugg. Va? Du ramlar ner som en dugg. Om jag går dit, kom jag till ut. Ja, det är... Men fan är ingen barn här? Jag dock. Det var. Måste hon använda båda händer för att hugga? Det där var sämst, det är inte ärligt. Men jag använder bara en man. Det var tusen av mig. Vad har du gjort här för? Jag förstår, det turkar handikapp. Förlåt, gubbar. Jag har sårat dig. Förlåt. Vart är vi på väg nu då? Vart ska vi nu? Husvagn. Husvagnet? Ja, men där. Japp. Och då beskrev att livet är min säg. Vem är där? Evelyn? Du sa att hon var här. Hon skulle träffa er här. Hon kommer skriva livet om henne bakom. Now where the hell are you? You know? Never mind. We only need a head, and you've got it. This is gonna help me out, right? Hey, buddy! I thought you should know. Oh, he's going to Lucas. There it is. She and Mia are here to meet me. And they're keeping each other company. Just let them both go! What do you need them? That's family business, Ethan. What fun are Mia and family to do? En liten tjej som har infekterat alla och gjort alla till hennes familj. Och jag kommer att infektera alla andra. Gör det. Ja, och sånt är det också. Dramatiskt. Avslutning. Kolla språket där. Vad sa du? Dramatisk överslutning. Överslutning. Kolla språket där. Kan du säga prenumerera? Prenumerera. Kan du säga ordet, alltså vad man kallar någon jättesmart? G-I-N-I, kan du säga det? Kan du säga det på engelska? Ja, kan du säga det på svenska? Nej, nu vill jag höra det. Det vill jag höra. Vi ser man, någon som är väldigt smart. G-E-N-I. Hur uttalar man det? Någon som är jävligt smart. Man ser det, jag säger geni kanske? Fuck. Alltså. Vill du veta hur smart det är, säger du? Geni. Vem säger du? Somalier. Det är ju som somalier. Ska vi se videon detta? My name is Alejandro. Del Piero Alcantara. Alejandro? Jag är halv spanjor, halv italienare. Visa det till mig detta. Kvartris. Lyssna.
Gå till han Jack William. Vad heter han? Jack William eller Alfred Peter. Du släppte som han sa, eller hur? Han håller dem i... Du ska kolla in i kylen. Nej, jag hör inte vad det är sant. Ja, båda två skulle aldrig klara det. Men om jag kör det själv så ska vi släppa ett klart instrument. What the fuck? Huvudet. Vem ska välja det? Jag kan lösa det något från början. Det där är en gul där var bara. Nutella. Vad sa du? Noll the chimod. Du kicks in. I town sorry. Kill you. Kill you. Jag får ska jag ta upp den där eller? Du måste kolla på lappen. Kan du vända dig åt den ett år? This pig is waiting for you in the section. Bitch. Var det där? Köp vapen. Du vet ju vart du ska. Köp skottvapen. Dissection room, vart låg det? Jag vet inte. Har du sparat den? Annars måste du göra allt från början. Du är skitjobb med det. Vet du? Du har krig, sexy och bra och små. Allt som är bra. Ska jag ta det för dig? Nej, fan, nej, aldrig. Oh my god. Fuck off! Jesus Christ, vi tror att hon är fucking hela YouTube-kommenterad. Det är ingen som kollar på det här. Men tänk. Låt dem se. Vi kommer ändå att svara. Är det här inne? Fan, vad dissection? Är det köket de menar? Vi måste fucking boka för Fast and Furious. Är det köket de menar? Nej, det är sexual ring där nere. Molden? Ja. Ska jag dit? Innan du möter Jack andra gången. Måste jag dit igen? Ja, det måste du väl. Hora. Allting har blivit så jävla tråkig shit. Ja, jag vet inte varför jag hatar den här delen, men här just den delen. Är jumpscare nu? Nej. Hej, kolla. Det är bra håll. Hej! Jag kollar nu. Var ska vi in i dissection? Det är ingen jumpscare. Det är jumpscare, yes. Hur ska du ha en jumpscare? Du har redan varit här. Allt du har dödat, allt här. Ändå, vi har lite bollar. Är det dissection room? Kanske. Det är dit, gå dit. Han till höger. Jumpscare, coming. Det är ingen jumpscare. Varför har hon? Det är deras mormor. Det är hon? Varför gör hon ingenting? Hon är säkert den sista. Nej, hon är här, det betyder ingenting. Vad sa du? Hon är säkert den sista bossen. Ja, hon är sista bossen. Är hon stör? Hon blir ett monster. Kolla, jag visste att hon är sista bossen. Har du rört gissning? Varför? Man ska vara smart, han kommer inte döda henne för hon sitter där. Hon kommer säkert vara kvar sist. Hon vill hämnas, hon kommer döda honom. Vi ska fortsätta ner alltså. Men jag får inte dit. Jag vill vara lite smart och fan. What? Era jävla poko. Don't look at me, bitch. Vad fan är det där? Vi lät ena börja skrämma, det var bra. Första gången ni började hänga runt. Kniva! Bara kort. Jag skojar, skjut honom. Ingen skott på över någonting. Vad fan är det här? Insekt? Det är hon som skapar.
släppte jag ut. Är det barnen som ska hoppa? Ja, vi har ingen skott kvar med. Vad fan gör det? Nu ska jag gå igen. Hur fan ska hoppa? Är det en polis? Ja, men jättefint va? Sorry, buddy. Men det är polisen som vi såg i början. De är ju polis. Snake key. That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta burn your leg, Ethan. Jävla lightness. Vad gör du? Du springer tillbaka in i huset. Du har inga skott på något! Vi kan inte ha något skott på något! Ja, good morning! Du kan ju skapa skott om du har powder. Nej, det blir flame rounds, gör inte det. Det är problem annars. Den gula tar så flame, burner fuel. Gör du någon damage med det? Nej, det är inte mot dem, det är sånt. Vad är det här för något då? Det här tar bara ut saker från andra. Jag kan inte ändra någonting om det. Men du har ju. Nu har jag. Det är jag inte tänkt på alls. Om du skulle springa förbi. Pappan död? Ja. Vem? Nej, inte än. Snart. Man tar någon som bossar en gång till. Det är han som har fucked up. Det är han som gjorde allting. Gud, han är lite fru. Självklart att hon är här. Ser ni? Perfekt. Hon är inte här. Ska jag ta ut henne? Jag har varit med skin. Är vi här? Ska vi vara här nere eller ska vi upp? Du ska hit senare, eller ja. Snart. Jag tänker dra upp nu. Dra upp bara. Skit ur dem, spring! Vänster. Svarfilt till höger. Landa. Kom upp, gå in snabbt. Så, släng dem. Du kan inte komma in. Landa. De går bort när jag går in här, eller? Ja. Jag måste ta gång spawns där nere igen. Där nere? Måste jag ner dit igen? Jo, du ska ner dit, men vänta. Alltså, du kommer ut därifrån. Varför har ingen vapen, ser jag? Vi har fem handgun ammo. Mm, jag tar dem. Bara fem? Fem skott? Ja, nej. Varför ger du mig skott? Äter du dem? Du har 88 när du stressar bort allt på en snubbe. Överdriv inte. Vad är det här? Jaha, vi kan ha med... Det är great, stav vilken du vill. Eller nu säger du det då bara. Create turn, där är min. Ta bort den här. Ja, ta bort din sparfil. Men jag vet du ska ta ner. Mina fans. Följ inte om hon. Mina fans kan suga. Den enda personen som kollar på oss är den. Ja. Det är väl? Ja, faktiskt, det är sant. Det är väl? Jag vet inte, annars skulle du kolla på oss. Ta gun på dig. Gör han det nu? Nej, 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 nej. Vart gick du? Nej, du behöver ta liv. Import. Lägg armen in i lådan. Ta bort den blåa chemical. Så, nej, vänta, vänta. Ta den här psycho stimulus. Och sen den blåa, längst ner. Där, köper den. Okej. Ta den blåa på Stacker Stemulus. Där. Vilket är en gul. Tryck ner gula på varje skott. Ner så på den där exakt. Så. Vi kan lägga tillbaka. Den kan man använda.
Nej, jag gör det redan vart här inne, så det bara lägger tillbaka in den. Ja, det kan vara svårt ibland. Ibland, men inte allt. Ladda! Utan alltid. Ja. Vi ska upp till andra våningen. Aha. Skönt, äntligen. Tack, gud. Och Jack är tillbaka. Mm. Där är han. What the fuck är det där? Shit. Jag är ju pistol, fot på huvudet bara. Tre skott, han är död. Vi ska upp till andra våningen, sa vi. Vänster. Finns det en trist här inne? Jag kan gå till höger också. Jag går till höger först, för det är nog inte ingen ämnes. Andra sidan. Vänster eller höger? Höger från trappan när det är kupp. Så gå vänster, så kan du köpa gå rakt fram. Ja, sväng nu. Sväng nu. Här. Här. Du måste använda nyckeln. Nyckeln. Nyckeln! Stäng nu den här fristen. Kolla vad som finns i lådan och vad som finns här. Men skit, du vet ju så fucking där. Vad fan har hon med det att göra? Hon är ju, det är hon som är lilla flickan. Men fan blev hon så stor? Det är det, hon är ju muterad. Lappig, nice. Ursäkter vill inte du ha. Skott, tjockan skott. Gå ner, kryp. Är det där som hoppar? Ja, det hoppar. Ja, det är ju där. Gå ner. Tryck, alltså tryck R3. R3. Där är den, under stolen. Bakom stolen, till vänster. Till vänster. Bra. Jag tror att jag såg det. Efter att jag sa att de var det. Här har vi någonting. Landa. Gå till höger först. Oh. Det är ingenting. Öppna... Öst, ja, öppna... Är det Robin? Ja, öppna där. Ja, öppna där Robin. Var det Robin som knackade? Jag hörde knackdjur, var det vad som hörde det? 120 buller för jord. Ja. Gå till höger. Ladda! Ta dem! Det finns massa skott och sånt för det. Kolla vad som finns där, den blå ryggsäcken kanske du vill ta. Den blå ryggsäcken, du vill kanske ta den. Oh! Varför finns det en blå... En sån här trampolin. Vad var det blå ryggsäcken? Vad gjorde du där nyss? Jag vet inte fan, du fick någonting från det. Men kolla noga, vad gjorde du där? Vadå, vad gjorde du där? Vad gjorde du där? Om Raper står det här... Skott? Nej. Förklar. Du kan lägga in mer saker. Nu. Åh, oh, större väska! Bra. Oh my god! Stabilt, stabilt som fan. Stabilt som fan. Doktor Alban. Har du sett Doktor Alban på foten? Vad var det Doktor Alban? Åh, jag har aldrig skrattat sig. Anjone skickade till mig idag. Vem skickade? Anjone. Kryp. Morsan sa att jag ska vara med, vara med det med SD eller något sånt. Du tog upp pen för att vara. Hej, tja, tja. Jag ska krypa i alla fall. Jättebra fisk. Det brukar finnas skott när du kryper. Jag tror det är random egentligen för varje play för det. Är det så? Förutom på Madhouse, det är alltid samma sak. Men det ligger på ett sånt beställ. Finns det någonting här? De gick i detalj. De la en riktigt plugg där. Det är väldigt ljus. Vad gör jag då? Finns det inte mer eller? Nej, vi ska gå till klockan. Fan vet du det? Eller var fan kommer vi veta ens det? Det är såhär, jordglummen som visste på, så är det en lampa till vänster. Ja, exakt. Hur fan visste du det? Om man är så, du visste en ledtråd där. The same time as all other clocks. Alltså då måste man gå runt och kolla på tidklockorna. Ja. Du får inte se vem du går ner. Ja! Jag tappade HP där! Kolla hur mycket jag tappade där! What the fuck är det här? Kolla, jag fick gult! Jag hade inte haft en gult. Nej, jag hade inte alls det. Du hade gult från början. Det är två stycken som säger det. Men fan är du, din jävla hora. Ursäkta mina fans språket. Ursäkta, in gult. Vad gör du? Är du
Är du sugen på en dogstar? What the fuck är det? No, det är mörkt. It smells shit, man. Hej, bara säg hej då. Du bara får mycket skott. Ja, nu har vi inte den här då. Om det kryper så finns det köken så att det är någonstans. Jag kommer ta vart. Jag tror det är så här. Det är till vänster, öppna dörren. Nej. Men jag vill bara se vad som finns. Så vi kan gå vidare. Men du har redan... Vet du vart du spanar nu? Vet du vart du är nu? Vart är jag? Dissection room. Vi kände den in. Nej, inte dissection room, du kände. Så det är bossen som är här? Nej, det är ingen bossen. Kör mig, jag måste pissa. Hämta vatten, snälla. Sabit! Men du som slängde den där. Bara för det där. Vatten. Du har vatten, snälla. Kolla där, fixa åt dig. Vatten, 50 styck. Kolla där, fixa åt dig. 15 vad? Skott? Ja. Var aldrig där för 15 skott? Nej. Ibland undrar jag, varför? Du väntar på dem? Ja. Holy shit! Jag sköt headshot bara ner då skott. Du har sett bort för mycket skott. Du har inget liv du måste ta. Han har inget, han har inget liv igen. Va? Han har inget. Seriöst? Ja, han har ingenting. Va? Alltså, varför finns det sån här... vanliga rum med fina. Förstår du att huset kan vara så stor? Vi drar upp 20 minuter till. Därför när han går och trappar, det är obehövligt. Vart fan är morsan? Shit, vatten seriöst. Tack. Fan, jag ska ge en dricka, men jag har inte. Mera vatten? Nej. Du hittar tre skott till. Var den då? Nej, jag ser det.
Kolla just den. Han kör också Resident Evil. Nu har han kommit längre från det. Ska jag ta eller inte? Ta. Nej. Jag tror han är längre faktiskt. Jag känner det faktiskt. Jag förstår inte, varför köper ni två stycken? Om jag köper från PlayStation Store, kan jag spela det i två ställen? Ja. Om jag köper ett spel. Det här spelet? Ja. Det är bara en spelare. Nej, spelet. Jag är inloggad i två konton. Kan jag ha dem? Vadå, tror du? Förstår du vad jag menar? Du kan bara spela på den. Alltså, du måste vara inloggad på den. Måste vara inloggad. Det inte vara två. Och du måste ha premiär också. Jag menar, primär, inte premiär. Den är engelsk. Vad är primary pengar på svenska? Tills ni skulle komma på den utav hela botten. Komma på vad? Att man ska öppna just den där lampan och trycka den. Okej, har du klarat det spelet? Ja, jag har klarat det spelet. När fan kom den ut? Över en månad sedan. Du har klarat det? Nej, jag kommer inte 27 talet. Ja, jag har klarat det på svåraste också. Jag vet inte vad den gör. Det är en shotgun, ta den. Nej, det är en leksak. Jag skräm enemies med den. Vägar enemies, vägar enemies. Har du den andra karlen? Ja. Du har det? Vilken är det? Varför ska jag med den till? Kan jag inte skrava den här bara? Du har dittat den andra karlen. Va? Var det den andra kortet? Du har dittat röda. Men vad får du nu? Vilken jag inte behöver. Discarded day, fuck off. Ska du ta något taskigt? Vad? Ja, det här, jag vill se dig göra det här. Vad ska jag göra? Vi ska få en matcha den där. Bismillah. Det här kanske går, det är inte så svårt. Det är skitlätt, det är bara så att jag gör det. Du ska få se ut som den där killen på tavlan. Golf, eller den här yxa. Han hugger av någon killes huvud. Golf? Så ut som han spelar golf. Ja, det var nära där. Ledtråd. Kanske så här något. Ja, det är rätt. Nej, det är inte rätt. Nu låter man lite på själv. Och så kanske vrider du på det. Jag kommer inte att tro. Där är det, kolla, du är jättenära. Fast fel håll. Ja, fel håll. Du måste vända på den. Så, ja. Och sen så vänder du på den. Så, och så klickar du X. Nej, han är inte så nära. Kolla benet. Ja, du måste vrida på något lite åt vänster, tror jag. Nej, höger. Där ser jag inte förfått ut. Nej, tillbaka. Vart var du? Det där. Där. Och sen så vrider du på det. Vrid på det, bismilla. Yeah. Vänta, nej. Jag ser du ser skit. Herregud. Ja, nu förstör den allt. Rail al-Obaidin! Dina fönster hade redan gått vid det här laget. Om du hade några fönster. Grit, vad kallar du dina fönster för? Du vet, alla tjänster har ju sån här liten... Har ju sån här namn för sina fönster. Vad kallar du dina? Bitches. Vad ska jag? Orange? Ja. Nej, tack. Ska gå ner? Rätt var det en ny video. Hello my bitches. Oh. Vad heter det? Hej. Okej, det kommer den smartaste pulsen i. Puls. Puzzle i det här spelet. Nej, sen att du gav Mia. Tejpen. Mm. Är det annan tejp? Har du sett det? Jag har inte sett det. Du spelar som Clemson nu. Är det Lucas Mission?
Ja, men jag har sett den. Den bara ångrar shit och allt. Jag har sett den. You don't believe me? This short? Well, you can't fake this. Ni ser att det är Lucas att det är fiktiv, men jag tror han är fiktiv. Varför gör han det? Alltså han måste upp någon. Jack skör av hans arm, han reagerar inte till shit. Det står ju på typ... Kolla på ögonen, han måste vara infekterad. Det står på en av typ, mejlen han skickar till. Han jobbar ju för Umbrella, Lucas. Och så står det att de vet inte att jag inte är infekterad. Så han gör allt det med flit bara? Jag vet inte, det är de har lite... Dör han, vad fan händer med honom? Man får aldrig se vad som händer. Jag tror de kommer fortsätta på det här då. Nej, du ska inte hit. Du ska tända bättre födelsedagstårtan. Jag tar det. Det finns ingenting du kan ta upp alltså. Det är ju en sån här mission. Vilket tårta? Höger. Här är den. Mätt. Höger. Där. Sen till höger där. Där är födelsedagstårtan till höger. Happy birthday to you! Nu måste jag vända. Fuck you! När fick du höra Clancy? Oh shit, första gången jag hör Clancy. Vad är koden, säger du bara? Nej, det är roligare för att ni klarar det. Ni två tillsammans, för att ni kan klara det tillsammans. Ska vi komma ihåg gav? Vi kommer inte fucking veta lösen om du säger gav bara. Nej, jag ska klara det. Det ska vara kul, bara han fick det här. Det finns ungefär 27 000 olika sätt att klara det. Alltså, med den där tre stycken. Ska du verkligen kunna klara det? Ja. Ska du ta 27 000 försök? Hur sjuk fan kommer från 27 000? Tre och det är sju stycken olika. Okej, jag blev lite, men... Det är ganska mycket. Hur fan klarar man det då? Ja, men du måste ju lösa pusset. Den gav det här då. Kolla runt. Nej, du kan inte tända varje gång du... Du kan inte använda det. Du har ingenting, du måste tända candle. För varje gång du kommer dit så kommer vatten. Kolla spisen, det kanske finns något i spisen. Det är inte spisbror. Vad spisar du? Nej. Jag gav dig en ledtråd nu. Nej, tänd ut candle. Tänd candle. Ja, exakt. Använda. Nej, så. Bra skit. Vi ska följa efter vart den där vart du går till. Vänta, nu ska vi se. Vänder jag? Nej, den ser backa. Bakom... Men kolla om vi gick på där. Testa med Ken, se vad som händer. Är det vatten som kommer? Var kommer du ur den? Nej, gas. Det är gas. Jättebra gasfysics. Hörde, gå. Och gå där. Kolla vad dörren är lite. Ja, används Ken, så. Tänd den där. Oh, jag kom på. Öppna. Balloons. Där, någonting. Nej, jag vet! Vänta, nu vet jag! Också. Gå! Smilla talon. Så. Använd ballon. Så. Vad är det? Smilla, vad hände? Nej, vi behöver ett vatten. Nej, du är inte skruten. Kolla. Fick han den i kuken? Nej. Men nu ska vi vända i den här också. Skilda hals. Vi har lite grejer. Finns det någonting mer i den här? Ja, det är roligt. Oh shit, en till combination. Happy. Okej, vi har lite grejer på honom. Spräng allihopa, se vad som finns. Han bara inte spräng allihopa, det finns ingenting. Okej, gå ut härifrån. Gå tillbaka. Gå dit där du kommer ifrån.
Nej, vänta, jag vet. Jag tror jag vet. Kolla vad han har. Testa något annat. Nej. Testa där inne på exet istället. Inte på handen, men... Det andra, ja, där. Det doesn't fit, okej. Kolla på bordet. Finns ingenting. Ingenting man spelar. Kanske borde gå till toalettet. Nej, vi spelar på det. Skola på det. Oh shit, jag vill svämma. Disgusting. Vad är det där för någonting? Dirty telescope, chans. Han ska hålla i en telescope, tror jag. Så, där. Du kan ju se så mycket. Jag känner det rent. Combineren. Combineren, Mira. Wait. Nej, det går inte. Det är inte shit, du ska lägga det där på honom. Ge honom teleskopet, ge honom teleskopet, den där kulan. Ge på han. Nope. Jag stoppar den där i hans flytta. Nope. Ha, skor där. Vänta, vi ska göra någonting med teleskopet. Klicka på, vänta, kombina candle med den där. Gå till candle. Nej, det går inte kombina. Gå till quill, Alex, nej, det går inte. Klicka på teleskopen. Klicka på, gå ner och klicka på inspect. Ja. Är det? Någonting annat måste finnas där alltså. Kanske borde kolla tunnan. Vadå? Vad sa du? Jag sa, det var en del från det. Vad sa du? Barrel. Gå till barrel. Det kan vara barrel. Ja. Vad fan är barrel? Kolla runt. Jesus. Det var nyss i samma rum som där. Vänta, kolla runt så ska jag visa dig. Bara tända skiten. Jag tror inte du behöver det längre. Vänd på dig! Jesus! Ja! Gå till höger! Vänster. Det är vänster. Vad fan ligger barrel? Höger. Jag ska in här igen. Ja. Sen får du själv hitta om jag ska göra här igen. Vänta. Det är ingen barrel bara så att du vet. Det är en barrel. Jesus Christ, skit. Så, nu, Jesus Christ. Lägg den i den där hålen där, bakom dig. Va? Men vänta. Lägg den där, testa den där. Nej, jag vet vart du ska. Nej, gå ut härifrån, gå ut härifrån. Gå ut härifrån. Gå till gubben. Gå vänster. Där, lägg den i hans fitta. Så. Jo, den går in dit. Jag vet, det var därför jag kollade på den. Han måste ha någonting i handen att ta på. Han saknar ju en finger. Vet du vilken finger han saknar? Dummy finger. Självklart. Vi måste hitta dummy finger. Kolla i lådorna, kolla allt möjligt. Två stycken som kollar på det. Mina fans! Mina fans kan suga dig. Okej, ska jag ge dig? Jo! Vad är det här? Han har skrivit. Han har skrivit? Vänta. Vart är fingret? Vart är fingret? Ska jag fingra dig? Det är jag som ledtråd då. Om 5 minuter när jag inte kommer på det. Vänta. Jimmy Sorensen, haha, lo. Vem är Jimmy? Det är din hoppas. Du har en ny fan, han är helt ny. Jimmy, jag älskar dig. Knullar dig. Vi ska hitta en dummy finger. Har du hittat dummy finger? Det finns ingenstans. Shit, vi har 3 viewers. Holy shit, vad är det som pågår? Jag älskar dig.
Ingen älskar dig. Miran, kan du snacka? Jag ska snacka. Ge mig. Det är dags för mig att ta det här. Fuck. Till slut är en dummy finger. Vi smiter. Fan vad du med det här. Det var inte. Vi ska ta en dummy finger. Vi ska ta en fucking finger. Ska jag spara typ 10 minuter av mitt egna liv också? Håll käften. Ni har något som är smutsigt. Den ska bli rent. Men då ska vi lägga den i toan. Det kom nyss ut ur toan. Men vad fan ska du göra rent? Det finns ingen vatten bara i toan. Eller jo, vänta. Sätt på vattnet, idiot. Gå och gå tillbaka vattnet. Det var gas. Det var inte vatten. Nej, inte det här, den andra. Aha, vänta. Det tog i 3 år att komma på det. Nu, fram med den här skiten. Så. Vi kanske måste ha det kvitt. Men jag har inte det. Oj, det var rent. Very clean. Ofta är det inte så. Vänster. Ska skita mig just nu. Idiot. Vart? Vänster. Hela vägen. Vänta, på bordet. Vad fan finns det? Är det här som vänster eller vad fan? Vänta. Om ni missar nu, ni är dumma i huvudet. Höger. Jag har kollat överallt på den. Vänta, vad fan är det? Under golvet, kolla golvet. Vad är det jag missar? Vad är det här glänsandet eller vad? Nej, du kollade förbi det 3 gånger, men nu kollar den hänger, den hänger på nu, väggen. Nu kollar inte just nu. Den hänger. Ni är inte så nära just nu. Höger, idiot. Not even close. Kan du höger eller vänster? Vart? Vänta, jag ska hitta här. Målning. Jo, där. Vad fan tar du vägen? Det är en tavla. Ser ni inte? Är ni dumma eller? Ja, vi är dumma. Vart är den? Såg ni inte? Är ni så dumma? Vad? Är ni så dumma? Ta bort det. Få se. Gå. Är ni så dumma? Jag vet inte vad jag ska göra. Är ni så fucking dumma? Jag ska lösa det. Vänta. Ta lugn. Jag ska ta. Är det här? Whoever's watching these two are fucking idiots. Han vill bara säga att han kan engelska. Det här? Vänta, jag sa nyss den här tavlan eller vad fan det är. Vilken tavla? Den här? Ja. Vad är det med det här? Det är den där, den sekur... Vad är det som är speciellt med det här då? Nu koden, idiot! Aha, koden, idiot. Det hänger en gubbe, det är hora och det är en spädbarn. Det är ingen hora, det var en farlig. Kom du ihåg? Ni skulle aldrig i hela era liv plana om det här. Jo, jag tror det. Nej. Det skulle bara ta mer tid. Mycket märkligt. Dagar. Vilka av nej, det här var den andra. Var den andra? Nej, det var folkstäver. Det här var första gubben. Mer. Vänta. Spädbarnet låt höger, det vet jag i alla fall. Nej. Vänta lite, vänta. What the fuck är det här? Är det på den andra låsen? Nej, men vänta. Det stämmer ju inte. Men okej, det där är det där, nu vet jag. Det är någon som har fingret upp. Håll käften. Det var någonting här. Med, det är det där. Okej, den första. Ta lugnt. Häng en gubbe. Det är någon som spelar golf. Mer. Det där? Mer. Ja, det måste vara det där. Tryck. Så, tack. Oh my god. Vad fuck är det här? Du ska göra det till killen. Försök. Nu ska jag sluta hjälpa er. Håll käft. Suga honom. That doesn't fit, ser du? Shit. Hallå. Gå till den där dörren, kolla om den är stängd och vad man finns där att göra. Vet du vad jag tror, Wayne? Han kan inte komma in i missan. Vänta. Skojar du med mig? Det är en fucking maskin. Can't hold it, probably. Vänta, vi ska göra en grej. Vänta. Man kan inte komma. Ah, man kan inte komma in. Gå. Till vart? Gå inte där rummet. Men vad ska vi göra här eller? Vad är det för kod? Jag hoppas du kan lösa snurret. You will be dick. Vad fan finns det här som vi inte har... Gå till gasskiten. Kolla om du ska lägga in någonting där. Min ansikte är nummer. Vi kan bara inspekta det.
Jo, men vänta, du ska elda den. Du ska elda. Okej, är du på GD? Vad är smartare än dig? Oh, men jag har käften, när du kom till den banan, du hade också faktiskt massor med frågor. Det tog mig 2 minuter. Bullshit, du gav mig. Det tog mig 2 minuter. Exakt 2 minuter. Du hade kollat på YouTube. Då har du kollat på YouTube, omöjligt. 2 minuter är omöjligt. Han har finger nu. Du ska lägga skiten i hans hand nu. Tack. Du suger av mig också. Du kan inte smala, vad kan inte G? Jag sa någonting. Hallå? Loser. Lösenordet. Holy shit, han ska lösenordet. Loser. Emo. Vad kan jag göra med Emo? Vad fan ska du göra med den nu? Gå och skriv lösenordet. Drag arsel. Rätt, livet är som en banan. Det är som en banan. Kan du stava loser, eller? Vadå? Jag vill egentligen låta dig stava, men skitsamma. L-O-S-E-R. Din jävla loser. Vad är det, bomben? Tredje världskriget. Ja. Ja. Men bara det är så det är. Nej, det är svårt. Jag är bara morgon. Det är bara morgon. Zeyd den här. Jag kommer med Zeyd. Jag har sagt att jag kan läsa. Hur är det? Jag tror att det är något. Försökte du nyss använda teleskop? Nej, men jag använde fel. Fan hände? Vår lilla du är fin. Du ska få göra om det en gång till, fast som isen. Och du ska försöka kunna överleva. Då är det vatten som gäller. Happy birthday! Gillar kameran inte brann upp? Ja. Gillar kameran inte brann upp? Nej, shit, det är faktiskt sant. Hur fan brann inte kameran upp och gubben brann? Cap kommer lite off med det här spelet, men det är skit. Vad var det kan bo på sig? För ingen skulle det vara lätt. Det här med vatten, har du kommit på det? Ja. Det var inte så svårt som det gick. Ray, kan du förklara för alla vad du gör just nu? Ja. Mm. Kinder? Nej, fan. Du har fått 4 minnen, det var omskrivet. Mm? Du har fått 4 minnen, det var omskrivet. Vad 4 minnen? Vart då? Vad säger du? Playstation. 4 minnen? Mm. Jaha, du är på vad? Det fan vet jag. Jag vill dra en minut, då. Jimmy Sorensen, frågetecken, Lo, Bravo. Vem? Det är den du önskade. Vad får jag säga? Lo. That's it, Miran.
Johan, haha eller haha. Har vi alla kort nu, hallå? Bravo. Haha, hallå. Var kommer du ifrån? Han har lämnat. Va? Han har lämnat. Norsk eller? Ja, han har lämnat. Norsk eller dansk. Vad händer nu? Finns det något spännande som kommer? Hur ska vi? Du ska göra om det här nu igen. För att du ska överleva det här gången. Hur fan ska du överleva då? Det är det. Du måste komma på hur du ska överleva. Men hur ska man göra det? Då ska vi se. Backa, den röda skiten. Det är ingenting, det är ingenting. Hjälm. Nej, nej. Jag heter Jax. De här kommer tillbaka, eller? Jag dödar dem. Jag kill dem. Du rör båda, du. Jag hade inte rör chef. Vart är telefonen? Till vänster. Bakom dig, precis bakom dig. Hey, buddy! Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man! Everybody's waiting for you! Yeah. Du ska också på fest. Det är en gubbe bara, så du vet. Du ser inte honom. Det är han. Varför på den här shotgun i huvudet och kallas? Tack. Vad gör du? Du är trasig som du. Så... Du ska möta den här snart, eller ska du svara på det? Vem är den också? En sån här, fast skitstor. Nu dör han. Då är den andra också, va? What do you say?
Har du någon månader? Nej, till den skulle jag. Hur fan händer det bara så? Fan vad kef. Kan du inte svarma? Ja, du kommer dö om du går förbi. Jag försöker inte svarma. Du glömde en liten svarma. Sex shopping shells. Du kan annars klippa dig med kniven, kolla vad som händer. Aldrig. Nej. Du kan skjuta dem. Så du behöver inte den gå förbi. Dumt att man inte kan stanna. Ska jag gå det här? Nej. Man måste dricka ändå. Usch. Nice. Jo, shit, vad är det här? Trapp överallt. Trapp överallt? Ja, det är Jam överallt. Då sa jag för fel. Du sa inte så. Har jag sagt att du har sagt fel? Skiften då. Vad är det? Där uppe finns något hemligt. Där uppe? Ja, för det har du tagit för sig förr. Repair kit? Ja, jag kan repaira någonting. Yes. Frågan är, har han din repair? Gå ner. Har inte många... Gå inte dit, gå inte dit. Det är två stycken. En på taket och en där nere. Oj, vänta, kan man säga så här? Skjut den annars. Ja, vad skjut den annars? Skjut den liksom. Ja. Eller så skjuter jag bara den här, går bara vidare. Ja, ni har en god... Har någon sett Johan Falk här igen? Va? Johan Falk. En liten jobbigt. Vad är det? Vi har secrets, ja. Alltså, det är fucking... Vi pratade när vi skulle dra. Jumpscare, jag vet. Ja, fan, det skulle vi rädda honom, eller? Perfekt, jag har ingenting. Du har klätt upp dig, vet du. Jag har ingenting. Du har grön fortfarande. Rakt framför finns det en antique coin. Min röda hårta finns det. Jo, det fanns när jag spelade. Jag tror inte det finns på fucking mobile. Gå inte. Han är ganska god att ducka. Lycka till med det. Tricky med sina jävla fucking... Finns det en till va? Oh! Lägg in repair kit. Okej, vi ska bara lösa det här. Hur fan ska... Alltså, klara han det utan att han ska dö? Du går för att se på något skitroligt nu. Exakt om 3 sekunder så kommer du höra Turk skrika. Vi behöver inte se Babby Burst. Nej, lägg in den. Eller du kommer se Turk dö. Men då får han inte den här för. Det är en träyxa. Okej. Ska han döda folk med en träyxa? Ja. För en Gios här. Tänkte att vi kanske ska ta den här. Mm. Och sen så kan man inte typ göra någonting med det. Flame runs. Ja, där vet jag inte om det är skrivet, eller hur? Nej. Hando! Fucking password, right? Why don't you try 0814? Nej, det är inte det. 0621. No, it's 0514. Oh, come on! Take a chance, you never know! Vilken ska jag välja? Du får ingenting från mig. Låt Heidi sa. Du skrev in fel kod. En av dem där han sa var rätt. Det var ett nytt. Jag vill ha ett par. Var det? Men vänta, tänk efter. Nollan är alltid där.
Walla, mamma stöd, jag skjuter dig. Har du höger om dig? Höger. Varför då? Nej, kan man ducka den där? Kunde man ducka den där, eller? Grejen är att ingen av dem har koden är rädd. Ja, men jag såg så, men vänta, nollan fanns ju alltid med. Så nollan är när jag började. Alltså, ingen av dem har koden är rätt. Men vad är rätt då? Ja, du fick också den där, erkänn. Jag dog där också, ja. Jag skrev in rätt kod, sen dog jag. Vad fan var rätt kod då? Ja, så jag skrev in en av hans koder, men... Jo, bilden kanske på hans pappa där det står 1980. Nej, du kommer få koden snart. Hur fan får jag det? Jag ska döda bossen. Vart är bossen? Den kommer snart. Kolla vad han säger, sen går du till bossen. Skit i det här. Ando! Fucking password, right? Why don't you try 0814? Get the drum? Yeah, no. 0621! I'm shooting at the boss's ring, I don't know. Eller bara skriva in det. Take a chance, you never know. Tryck bara enter. Skjut inte! En dörr öppnades bakom mig. Spara, du är inte så svår, du kommer inte komma så långt. Jag kommer inte, jag är en viewer, perfekt. Tack mina fans. This is it. Ha det.